Hollywoodfrun, tillika, Mello, artisten, Gunilla Persson har varit skyldig Försäkringskassan pengar i flera år. 2018 dömdes hon i Stockholms tingsrätt att betala tillbaka de drygt 300 000 kronor som hon tidigare fått ut i form av barnbidrag och andra bidrag, men som hon egentligen inte hade rätt att få då hon bodde i USA. På grund av räntor har skulden växt till 640 000 kronor. Kronofogden har varit ute efter henne länge. Det handlar inte om att min klient inte kan betala, utom att hon inte vill. Hon är delgiven kronofogdens beslut och har i över 10 år uppgett att hon inte avser att betala tillbaka beloppet till Försäkringskassan under några som helst omständigheter, sa advokaten Mark Safarian till Expressen i december. Eftersom Gunilla Persson inte haft några tillgångar i Sverige tidigare har kronofogden lagt ärendet på is, men i och med att hon nu är aktuell med Melodifestivalen, här i landet har myndigheten omprövat situationen. Tidigt under söndagsmorgonen, bara timmar efter att Gunilla nått det nya kvalet i Mellon, med sin låt "It Won't Shake", Lala och Gunilla, slog de till mot hennes hotell. Där gjorde kronofogden en utmätning och beslagtog kläder, skor och smycken från tv-profilen. Det här blev helt enligt den plan vi hade. Jag är mycket nöjd. Det här var en överraskning. Hon hade visat upp tillgångar i media och talat om att hon inte tänkte betala, sa Johannes Paulsson, verksamhetsutvecklare på Kronofogden, till Expressen efter tillslaget. Nu har myndigheten gått ut med nyheten om att de ska lägga ut Gunillas saker till försäljning. Det handlar om ett par Chanel-skor, flera halsband, armband och ringar samt väskor, kavajer och en klänning. Uppskattningsvis är det värt under 100 000 kronor som det ser ut. Vi ska göra en preliminär värdering, sedan tar vi det till en juvelerare för en professionell värdering, troligen under veckan. Därefter kommer vi att starta försäljningsåtgärder. Vi lägger ut det på vår försäljningssajt, Auktionstorget, säger Johannes Paulsson till TT. Vem som helst kommer då att kunna köpa artistens saker, även Gunilla själv. Ja, det fungerar ungefär som Tradera. Vem som helst får handla där så hon kan köpa tillbaka det om hon önskar. Men det enklaste vore ju att betala hela skulden, då skulle hon få tillbaka allt, säger han.